darling. Hello. Vad ska vi göra nu? Nya ridbyxorna från Starlight heter det ju numera istället för Star Rider. Mm. Känns det bra då? Mm. Är du taggad? Mm. Ska ni rida, vad ska ni rida för någonting idag då? Serpentiner. Serpentiner. Snett igenom. Snett igenom. Och volter. Och sitta på knä. Nu går vi in i bilen. Ja. Kommer och leta efter. Hej Shaggy! Hej älskling! Hej! Ska du in äta lite mellanmål innan vi tar ut och rider? Det gör vi va? Ska vi gå upp tillsammans? Kom! Jag tror vi löser det här. Åh, jag tror vi löser det här. Kom! Kom! Mamma, vad Aska gör? Hailey, akta! Öppnar du hans box? Fort! Öppna helt. Mm. Oj, hopp in. Så, kolla här, nu ska han få sin... Kan du ta den? Ja. Nej, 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 vänta. Alltså. Mm. Du! Du! Oj. Han vill äta lite hö först. Tar vi in de andra så länge. Ställ du den i diskon. I'm always one step behind. Wishing I could read your mind. But I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop. The first time that you stood me up, I wasn't ready. Yeah, never ready. Like a forbidden fruit. I'm still craving for, I'm still wanting more, yeah. I know just what to do, but still I want all of you. Oh please, give my heart a break. Smiling every day. First you say you love me and you promise you will change. Suddenly you're gone. Wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready.
I wish I could have made it stop. The first time that you stood me up, I wasn't ready. Yeah, never ready. Like a forbidden fruit, I'm still craving for, I'm still wanting more. Har du ridit helt själv? Ska vi rida ut nu då? Nu tar vi och rider ut en sväng då. Gud, nu är vi hemma och båda barnen sover. Jag vet inte vad som hände. Vi red ut i mörkret och det var jättemysigt. Det var mörkt. Men Shaggy och Rico, de trampar på jättefint. Och Hilly tyckte det var jättekul. Och man märker verkligen på henne och växer nu för varje gång hon sitter på Shaggy. För att hon har ändå inte hunnit det. För vi köpte ju honom och sen blev han ju dålig med en gång. Så att det är först nu som hon verkligen, man ser att hon utvecklas och tycker det är jättekul. Så ja, det blir nog mer och mer ridning för hennes del. Gud vad jag ser ut. Hur mår du, älskling? Bra. Vad gör du då? Vi köper fotspottar. Ja. Och de finns bara i Karlstad. Oh no. Känner vi någon som bor i Karlstad som kan hämta och skicka dem? Nej, men så det var jättekul i alla fall. Och hon var väldigt duktig. Man märker att hon lär sig också mer och mer. Allt med benskydd och alla saker där om till. Men nu ska jag klippa den här filmen, fixa så den kommer upp till er. Och sen ska jag faktiskt snart gå och lägga mig, för jag är jättetrött. Men tack för att ni har tittat. Och tänk på, ja, vad ska ni tänka på? Att det är snart jul, att ni ska ta hand om varandra. Puss. Hejdå. Kan du säga hejdå? Hej. Tusen tack för att ni har kollat på det här klippet. Glöm inte, tumma upp, kommentera och prenumerera. Så missar ni ingenting. Ha en jättefin dag. Hejdå.